Linnea Johansson, morgonens kock, bor i New York. Är det där du bor? Ja, ja. Det. Och du har en eventfirma, lagar mat till företag och till kändisar. Du började laga mat som liten, som ett sätt att lära dig läsa. Ja, alltså, jag var alltid väldigt intresserad av att laga just mat då. Mm. Och sen så, när jag började skolan så insåg jag rätt så snabbt, eller min mamma insåg att det gick inte så bra med det där med läsandet och skrivandet. För du hade dyslexi? Jag hade dyslexi, precis, det kom fram. Så hon var rätt så smart, min mamma faktiskt. Hon köpte ett kokbokslexikon. För allt jag var intresserad av att göra var mat. Och då var det en bokstav med massa olika recept då, som började på den bokstaven. Och så liksom kokade jag och lagade mat genom hela det här kokbokslexikonet. Och så lärde jag mig också liksom läsa, och jag blev intresserad av att läsa och kunde titta på bilderna och så. Mm. Mm. Så kokböcker håller jag väldigt kärt om hjärtat. Men om du inte hade varit dyslektiker, hade ditt liv sett annorlunda ut, tror du? Ja, jag tror faktiskt det. Jag tror faktiskt det, för att jag blev väldigt skoltrött och började jobba som kock. Jag hoppade av efter nian faktiskt. Jag blev mutad med en tv och en resa till Grekland och göra klart nian. Så det var knappt att jag ens gjorde klart den. Så, och då gick jag ut och började jobba som kock. Så att jag tror att jag hade säkert gått gymnasiet och gjort något annat än i så fall. Men sen så började du plugga fast i USA? Ja, sen så jobbade jag som kock i några år och så tyckte jag att det var jättetråkigt. För att då fick jag ju göra alla andras recept och menyer. Jag fick inte göra mina egna. Så då tänkte jag, jag måste då kanske utbilda mig. Jag hade lite livskris, vad skulle jag göra om jag inte skulle bli kock liksom? Så då åkte jag och pluggade i USA, läste in high school, sen gick jag på universitet. Och det var där jag hörde om den här eventbranschen i New York, att den var lite annorlunda än vad den är i Sverige, att man jobbade med hela koncept, att man kunde ta fram nya menyer varenda gång. Och sen när jag var klar med universitetet så var det bara första bästa Greyhound-buss ner till New York helt enkelt. Vi ska prata mer om det, men du, vad ska du göra den här morgonen? Jag ska börja med att göra en grönkålsallad med rostade hasselnötter och parmesan. Och den är rätt så lätt. Jag kallar det här family style recept. Och vad det utgår på är att jag tycker det är lite tråkigt med de här trerättersmenyerna. För du har gett ut en bok där och där utvecklar du det här. Och du ser hellre att man har massa rätter man sätter fram samtidigt och så sitter alla. Precis, sätt det på bordet, låt alla ta det själv. Och sen så gå från bordet när gästerna gör det också. Istället för det här världen som springer fram och tillbaka och försöker slå personbästa mellan köket och bordet hela tiden. Ja, det blir stressigt även som gäst, eller hur? Så det här är ett family style recept. Och det är egentligen en servering. Okay. Och det är väldigt lätt. Okay. Du får förklara senare hur du gör. Vi måste gå vidare i programmet och vi tar en kortare paus. Och du, när du kom till New York, då var du kom, det var lite den amerikanska drömmen. Du kom med tomma fickor bara. Ja, verkligen. Kansade. Jag ville ju verkligen i den här eventbranschen, men det var rätt så svårt. Och jag flyttade faktiskt dit samma månad som 9/11. Ja. Alla flyttade ut, jag flyttade in. Ja. Så kan jag tänka dig hur arbetsmarknaden var precis efter 9/11. Och stämningen. Ja, stämningen var faktiskt lite... Jag tyckte att på arbetsmarknaden var det väldigt kallt och man blev avsnofsad i San New York-anda. Men människor var faktiskt rätt så hjälpsamma och snälla, så det fick mig att känna mig lite välkommen. Men ja, så jag fick praktik till slut på ett eventföretag. Och gjorde glamorösa fester där jag fick bara hjälpa till lite i köket, tog köksvägen in. Medan sen på hemfronten så bodde jag med fem killar i ett så här illegalt loft som egentligen var en kontorsbyggnad som byggs om. Ovanpå en 24 timmars korvmoj så luktar alltid korv. Och i vardagsrummet så var det att när man öppnade gardinerna så var allting man såg så här, duvor som satt och sket, för vi bodde bakom en reklamplansch. Jag förstår. Så det var inte så, det var väldigt kontrast mellan det här glamorösa som jag jobbade med och det extremt oglamorösa hemma. När kom då vändpunkten? När liksom blev du liksom den här eventmänniskan du är idag? Ja, alltså det är ju en sakta gång. New York är väldigt hårt. Liksom jag fick jobb till slut efter ett år av praktiserande. Och sen så, vad heter det, så startade jag mitt eget företag efter 4-5 år. Och det var rätt tufft att starta eget företag. Nu när jag tittar på det så kanske jag hade gjort det lite senare, väntat lite och fått lite mer kontakter. Du, vi måste också laga mat lite här. Det är de här klubborna du gör, och det är alltså inga godisklubbor utan det är pajklubbor. Pajklubbor, paj på en pinne. Så den här kokboken jag har skrivit, den handlar egentligen om recept som verkligen låter dig umgås med dina gäster. Lite och, cocktailparty ja, lite sådär. Ja. Och en genväg är cocktailparty, för då slipper du laga den här stora middagen. Och det här är fingerfoods då.
Så vad du gör är du tar en pajdeg. Vill du hjälpa till? Ja, helst inte, men okej då. Okej då. Du tycker inte om att laga så mycket mat. Jo då. Men då passar cocktailparty jättebra. Ja, men jag tycker idén är bra. Man lagar allting som är, så det är klart när folk kommer och sen så kan man själv njuta. Ja, precis. Och idén med cocktailparty är egentligen att du behöver lite fingerfood, så som jag kallar det. Mm. Och sen så är det ju egentligen bara en cocktail eller två. Kan du men det här är en vanlig pajdeg du har bakat på? Det här är en helt vanlig pajdeg. Jag har faktiskt köpt den här, så det går jättebra att fuska. Ja, det kan man också läsa om i din bok, om man fuskar lite. Jag kan prata om det sen, men det tyckte jag var nästan det bästa kapitlet. Ja, ett fuskkapitel om hur du köper pizza margarita och gör om den till något lyxigt. Men i alla fall, pajdegen, du gör små cirklar, ungefär som pepparkakor. Ja. Sen lägger vi på lite, jag har lite krusbärsmarmelad här. Och en klubbpinne. Och sen är det på med en pajdeg till, helt enkelt. Mm. Och så ska vi, vad heter det? Och så in i ugnen med det där. Ska vi trycka till dem lite på med ägg och lite socker. Hur får de här fina kanterna? Ja, men då tar jag pinnen så här och trycker till lite. Så. Och sen så är det bara på med lite ägg. Mm. Och så in i ugnen. Och så in i ugnen. Enkelt. Sen ska vi se en annan grej kanske, om du har tid. Nej, inte nu har jag. Nej, inte nu. Vi får se det sen. Vi får se det sen. Ja. Du har dukat fram allt möjligt gott. Och nu är det dags för efterrätten. Och den har det pratats om, kan jag säga, på morgonen. Ja, den låter lite skum, gör den verkligen. Ja, jag tycker inte det låter så skum, men andra tycker att det lät väldigt skumt. Berätta. Det är en avokado- och chokladmousse. Och det är lite hälsosammare alternativ då kanske än en vanlig chokladmousse. Men det är också väldigt lätt att göra. Mm. Och det är en del av fake it då, alltså hur man gör det lite lättare för sig. Då har man bara lika delar avokado som jag har mosat här med en liten stavmixer. Mm. Och lika delar smält choklad. Jag tycker om rätt så mörk choklad, alltså så här 68% någonting. Okej. Okay. Då smakar det fortfarande choklad. Då smakar det fortfarande choklad. Alltså det får en lite fruktigare smak, men så blandar man ihop det här. Sen så vissa kan ju kanske tycka att det blir lite väl mörkt. Jag tycker om när det är jättemörkt, men då kan man ta i lite agave sirap i så blir det lite mindre mörk smak på det hela. Vågar ni smaka? Ja, ja faktiskt. Absolut. Det här ska bli jättespännande. Det har varit klart i flera minuter nu. Så lätt är det. Ja. Här, vill ta en sked? Ja, det såg ju inte så svårt ut det där. Det kanske till och med jag skulle klara. Det är väldigt mörkt. Den är ju lite grön också. Nu ser jag en liten grön bit här, men man får verkligen se till att mosa den här avokadon ordentligt. Jag förstår. Det är lite som en tryffel, eller hur? Ja. Ja, och det är faktiskt det är rätt hälsosamt. Det ser ut som bajs faktiskt. Ja, men det är ju alltid chokladmousse. Vad tycker du, Hasse? Jag tycker det var gott. Det var strävt och gott. Gott. Ja. Du är lite mer svårskärmad, tror jag, på matfronten. Så få ditt godkännande. Det. Ja. Menar du att jag är svårskärmad? Jag är ganska lättskärmad. Har du alltså, du är klar med din lilla buffé, kan man säga. Låter vi låtsas att vi är i New York. Vi har varit ute och partat. Och kommer vi tillbaka klockan är typ 2:30, eller hur? Ja, på morgonen. Ja. Och sen så är det detta vad du bjuder på. Och då har du, förutom det vi har pratat om, också iskaffe där borta. Som är, alltså, du har fryst kaffe helt enkelt. Ja, jag tycker det här är en jättebra genväg. För det blir alltid att man håller på att fippla med den här kaffekokan när man har folk över. Så jag brukar frysa kaffe i isdricka helt enkelt. Och sen så kan man hälla på lite mjölk och göra det nästan som en islatte. Och så kan man ju ha en liten shot där i också. Kan du hälla på lite Bailey så blir det liksom en... Det blir kaffe och väck i ett på något White sätt. Russian på något sätt, ja. Eller ska man bara dricka det som det är. Kallt kaffe. Ja, det går bra. Och sen de här också har han inte gått igenom förut. Det här är också paj. Ja, jag tänkte visa lite hur man kan göra om mat till just för cocktailpartyn. Och det här är ett annat sätt att göra om det. Det är pie in a jar, alltså paj på en burk. Mm. Och då gör man bara fyllningen separat och smuldegen separat. Och det som är bra med det är ju att när du ska servera det så kan du servera den alltid varm. Och du får inte den där geggiga pajen. Så det blir lite geggigt efter några timmar. Det är alltid krispigt och varmt. Mm. De här burken är väldigt snygga. Var har du hittat dem? De hittade jag här i Sverige, men jag tyckte de såg lite amerikanska ut, så jag tänkte att det passade. Du började med den här svartkålssalladen där borta. Jag smakade lite på den. Det var ju fantastiskt gott, men så sa du att svartkål är inte alldeles självklart att man hittar i Sverige. Nej, det är jättevanligt i USA. Alltså, kale heter det på engelska. Det finns på nästan varenda meny, men här är det lite svårare att hitta. Men jag har börjat första gången se det lite på de vanliga affärerna, men lite mer för att leta. Om man inte har då svartkål, kan man köra grönkål? Ja, precis. Så svartkål är en sorts grönkål. Så det går lika bra med grönkål. Kanske inte vitkål då. Nej, det blir kålrull här. Jessica, ska du smaka nu då? Jo, men jag ska smaka. Jag blir intresserad av den här. Ja, de här tyckte jag också var... tyckte verkade spännande. Ja, de verkade spännande. Det här är ju så smart. Istället för fingerfood när man blir kladdig och man ska, vet inte riktigt hur man ska hålla det. Och så. Det här är perfekt ju. Då så, smaka på det. Vi är klara för idag. Tack så mycket för att ni tittade på oss den här morgonen. Missa inte Jessica imorgon då det är söndag. Smakar vi spis. Tack.